Tja. Ja, jag har varit med Björn på en liten autoritörn och det rimmar. Jag är snart i Governador Valadares, hoppas jag. Jag är på 1500 meter ungefär och har 7 kilometer kvar ungefär till stan. Jag är fortfarande överdrivet Turunas topp, så att jag tror faktiskt att det ska funka, men man vet ju aldrig. Nu sjunker jag också, sjunkvarning. Här får ni titta. Det där målet ser så där ut, men det är liksom enda chansen till termik innan sista glidet. Så jag hoppas jag inte får sista glidet nu. I så fall så hoppas jag att det där är riktigt bra. Maxhöjd har varit ungefär 1800 meter idag, så det är inte fantastiska arbetshöjder. Men i och med att det släpper termik överallt och det finns gott om piloter och fåglar i luften, så blir det ganska enkelt ändå.